politiker som har tyckt att ni var lite väl optimistiska där i slutet på sommaren och att människor fick signalen att det är nog ganska lugnt nu. Ligger det något i det där att ni hela tiden, eller ganska många gånger har tonat ner snarare än har gått åt andra hållet, att tagit höjd? Vi har inte tonat ner någon gång.